Kärnkraft? Alltså atomkraft menar du? Ja, den är väl bra så tror jag. Men den är inte farlig, jag menar det är så många som är oroliga. Ja, den är ju lite onaturlig, den är ju inte gjord av vatten och vind precis. Hej, jag heter Jan Bergqvist och jag har funderat i många år kring det här med kärnkraft och även skrivit en del om det. Och det måste jag säga, ärligt talat, att det är mycket här som jag undrar över. Men nu till fakta. Kärnkraft är den enda kraftkälla vi har som inte är beroende av solen. Men allt annat, om du tar vinden, det är solen. Vattenkraft, det är solen, därför att solen ser till att det avdunstas från oceanerna och så kommer det ner i form av regn och då får vi vattenkraft. När det gäller olja och kol, ja då är det ju fossila bränslen, alltså gamla gräslag, trädslag och växter och så vidare som ligger nere i jorden, och det kan man ju säga är magasinerad solkraft. Men när det gäller kärnkraften så använder vi en källa som är äldre än jorden. Ja, till och med äldre än själva solen. Onaturlig, det gör väl inget. Bara den funkar. Jo, men om den inte behövs. Jag menar, klarar vi oss utan kärnkraften vore väl bra, eller hur? Jag menar, behöver vi den verkligen? Är den farlig? Ungefär hälften av den el vi förbrukar i det här landet, det kommer från kärnkraften. Det mesta andra, det är ja, vanligtvis vattenkraft. Och vi ökar förbrukningen hela tiden med el, bland annat därför att vi har ersatt oljan. Ja, att tillverka annan el är dyrt. Och all energiframställning påverkar ju miljön på något sätt. Miljön är det viktigaste av allt. Och vi är emot kärnkraft därför att den är ett hot mot miljön. Men är den det då? Är inte värre med brunkolet som måste ner hela Centraleuropa? Hur är det egentligen? Jag menar, man säger att kärnkraften är ett hot mot miljön. Är den det? Men hur skadar den miljön? Ja. Kärnkraften är det värsta miljöhotet. Ett kärnkraftverk påverkar miljön på två sätt. Dels så spills det ut värme, varmvatten. Man kan säga att det motsvarar ungefär, ja, som om en medelstor älv blev 10 grader varmare. Och dels kommer det ut små partiklar och små mängder av radioaktivitet. När det gäller den här bassängen i Forsmark till exempel så kan man alltså mäta det uppvärmda vattnet och man ser också den här radioaktiviteten. Men man mäter mer den radioaktivitet som är spår av kärnexperiment, alltså kärnbomber i Sovjet under 60-talet. Kan man mäta mer än vad som kommer ut ur Forsmark? Och det säger ju i alla fall en hel del om hur utmärkta mätinstrumenten är. Det kan väl hända att det inte är någon fara så länge det inte händer något. Men ingen kan garantera att det inte blir en olycka. Titta på Tjernobyl. Men kan en sån sak som Tjernobyl hända här? Men det är klart att det kan. Haveriet i Tjernobyl 1986. Ja, det gäller ju en helt annan reaktor än vad den typ vi har i Sverige. Så en Tjernobyl-olycka kan inte inträffa här. Men det kan naturligtvis inträffa igen i Östeuropa. Där de fortfarande har den här typen av anläggningar. Och den mest kända är väl Ignalina i Litauen. Och det går inte bara att stänga av dem helt och hållet omedelbart. Därför att människor i öst är fortfarande väldigt, väldigt beroende av den elkraft de får från de här kärnkraftverken. Ja, det här med Tjernobyl var ju verkligen jätteruggigt. Tänk alla bilder man har sett på vanskapta barn och missbildade djur. Tänk alla som blir sjuka efteråt i Ryssland. Ja, det är väl cancer de får. Jag har läst att det är flera tusen döda. Strålning är ju rena skräcken. Jag menar, det finns ingen som vet vad som händer på sikt med de drabbade. Och myndigheterna försöker bara tysta ner allting. Det är faktiskt så att det finns nästan ingenting som är så utrett som när det gäller strålningens effekt på människan. Det är klart att vid en viss mängd strålning kan man få cancer. Men det ska till ganska stora doser och nå ganska många människor för att det ska vara mätbart. Och cancer, ja, det kan man ju få av att röka, äta fel mat och det kan vara ju genetiska faktorer. Eftersom vi vet så mycket om strålning så kan vi kontrollera den och skydda oss. Och grundregeln, det är ju att ingen människa ska utsättas för strålning ens i små mängder.
Och jag som trodde att strålning var någonting okänt som man inte visste hur det verkade. Ja, mycket strålning är i alla fall farligt. Mm. Kärnkraftverk kan ju gå sönder och allting där inne kan spruta ut. Mm. Det räcker med att någon gör fel, det händer ju förr eller senare. Ett enda litet misstag och så... BOOM! Reaktorns hjärna är kontrollrummet. Härifrån styr och övervakar man hela anläggningen. Systemet är så gjort att man har en halvtimme, alltså 30 minuter på sig, att agera om det blir något bekymmer i anläggningen. Och det här är ett, men bara ett, av de sätt man använder för att inga mänskliga felgrepp ska kunna hota säkerheten. Tänk om alla bilar hade en halvtimme på sig och bromsa en korsning. Kuva set. Men det kanske inte skulle bli så många krockar då. Fast jag tror ändå att det kan bli en katastrof. Jag menar, det går ju inte att tänka på allting. Det kan vara ett dåligt bygge eller uppstå en spricka som ingen har förutsett. Det blir en härdsmälta. Allt uranet smälter ner, bränner ner genom allting. Så börjar det brinna, så kommer all strålningen ut. Och sen är den landsändan förstörd för några århundraden eller så. Jag tror inte att de har tänkt på det. Jag tror inte att det går att tänka på allting. Det finns många system som ska se till att reaktorns säkerhet inte hotas. Och det vore ju konstigt annars. Så man brukar säga att risken för ett haveri är mycket, mycket liten. Men det räcker ju inte. Och därför finns det ännu en barriär i kärnkraftens säkerhetstänkande. Om det blir ett haveri så ska konsekvenserna hålla sig inom själva anläggningen. Det betyder att reaktorn är så byggd att även om det skulle drabbas av en härdsmälta så kommer inga större mängder strålning ut utanför anläggningen. Men tänk om det blir krig då och någon kommer att bomba kärnkraftverket. Alltså det kanske klarar en hel del med de där tjocka väggarna. Jag vet inte. Den är atombomb tror jag aldrig att det klarar. Då sprängs det ju förstås. Men om det är fullt atomkrig i Sverige spelar det säkert ingen roll. Då är det nog värre med terrorister som har med sig sprängladdningar och så. Mm, och sen så är det ju det här, de här reaktorerna, de blir bara äldre och skabbigare för varje år. Mm. Och så byter de ut en pryl i taget. Ja, till slut sitter väl alltihop med tejp och ståltråd. Ja. Ja, det där tror jag att de klarar med teknik och noggranna kontroller. Ja, jag vet inte. Men det är ändå små problem. Det finns ett som är mycket, mycket värre. Och det är att de inte vet vad de ska göra av avfallet. Det finns inget säkert sätt. Gör det inte, men det säger de ju. Nej, de vet inte. Och det är vad jag tycker är oroande. Det tycker jag faktiskt. Mm. På sikt så kan det förgifta hela jorden. Här ligger nu det använda bränslet från svenska kärnkraftverk. Det här är ett bergrum, 50 meter under marken. Här nere ser man bränslet. Och det är det som är det högaktiva avfallet. I ungefär 40 år ska det ligga här. Då har radioaktiviteten minskat till en bråkdel av vad det var när bränslet togs ut ur reaktorn. Slutligen ska bränslet kapslas in i stora kapslar av stål och koppar och sänkas ner i berget på 500 meters djup. Här ska kapslarna packas in i en speciell sorts tät lera och så fylls alla hål igen. Ett sånt här förvar, det håller i 100 000 år. Och det räcker för att det använda bränslet inte ska vara farligare än berget omkring det. Jag tror i alla fall inte att de har löst det här problemet med avfallet. Även fast de säger att de har gjort det. De säger att de klarar haverier. Men hur ska de kunna veta det? Det har ju aldrig varit en riktig haveri i den här sortens reaktorer. Mm. Ja, utom i Three Mile Island förstås. Där blev det härdsmälta. Fast det blev inte något nedfall av radioaktiva ämnen i Harrisburg. Blev det inte? Ja, det är möjligt. Men det är i alla fall ett bevis för hur farligt det här är. Men vad är det som är så farligt? De säger att ett haveri stannar inne i anläggningen. Det var det som hände i Three Mile Island. Och då hade de ju inte de här filtren och alla andra saker som har numera. Vad är det då som är så farligt? Det är det här med miljöhotet. Ja, inte vet jag. Nu har vi hört många fakta. Stämmer de? Ja, det är ju upp till dig att ta reda på. Det är ju bara genom att du frågar och lyssnar på svaren som du får reda på det. Är det osannolikt att det kan uppstå en härdsmälta i Sverige? Går det verkligen att förvara det här bränslet i 100 000 år under betryggande säkerhet? Ja, du måste ta reda på det. Sol, kärnkraft, vad är framtiden? Kanske är det vindkraften.